heter du? Jag heter Jesper. Jesper, och du kör en fin EPA här. Vad är det för en? Det är en Nissan Evara 02. Ja. Diesel. Den är väldigt trevlig. Är det fyrhjulsdriven? Ja, det är det. Ja. Både fyrhjuls och bakhjuls. Bakhjuls är det, ja. Hur länge har du haft den? Den har jag haft i några månader. Jag tänkte fråga dig, vi gör så här, kan du komma lite närmare bygget så här. Vi gör en EPA-bibel, yeah. Och den ska handla om folk som är motorintresserade, de som kör EPA. Mm. Nu har jag bara gjort en demo här nu, yeah. Så det bara så. Men vad tycker du om en EPA-bibel? Jo, det är väldigt smart idé och det är fler som måste komma in i det tycker jag. Ja. För att liksom, nu är det mycket stereotypiskt, det är mycket grabbar. Ja. Vi behöver in lite mer tjejer och ja. Så. Det är så att vi kan motstå, vad heter det, den här följden som är. Ja. Vad heter det, den här liksom, det vi gör nu, EPA-bil, det handlar lite om också att det finns hopp, liksom svåra situationer. Ja. Om exempel, tyvärr är det som det som kanske har dött eller någon som har problem eller svårigheter. Så. Därför gör vi den här EPA-bilen. Mm. Och vi skulle egentligen vilja nå nästan EPA, alla EPA-folket i Sverige då. Mm. Så vi kommer göra en release upp i Alfta då på en bilverkstad. Mm. Och så ska vi ha lite grillning och sånt där. Så det, jag tycker det känns spännande. Vad tror du själv sådär? Tror du på Jesus eller? Eller Gud, och vad är det liksom? Alltså, jag är inte riktigt så troende. Nej. Men liksom, det är... Ja, nej, jag vet inte. Har du bett till Gud någon gång? Ja, det har jag. Du har varit i sin situation? Ja, det är, vet du, jag var lite kristen när jag var yngre. Du var yngre? Ja. Okej. Är du uppväxt i en kristen familj? Eller? Ja, det är alltså med kristna runt om. Ja, runt om. Ja. Varför mamma eller farfar? Ja.